Runt tiden då vikingarna härjade och handlade med folket i Europa sägs det enligt en sägen ha skett något märkligt vid Ekesberget. Ättlingar från de kända jägarna under Höks tid hade nu slagit sig ner och grundat Hökeshara norr om berget i nutida Hara. Där i byn vid den otydliga gränsen mellan Norge och Svealand dyrkades de gamla asarna Tor och Oden, så som man alltid gjort. De äldre talade om en tid då jättar strövat fritt i dalen innan åskguden ska ha utrotat dem alla. De vuxna bar med sig berättelser från när och fjärran från sina äventyr ute på öppet vatten. Berättelser som barnen ofta och gärna lyssnade till. Det hände sig i den byn en dag när en kung kom på besök att harmonin rubbades. Kungen ska ha varit ingen mindre än Olof Haraldsson, den norske regenten och vikingaherren. Och vilken otrolig ära att få kungligt besök här i dalen, tänkte byborna. Men kungen, han hade andra planer för den lilla byn. Olof låg nämligen i krig med upprorsmän i Norge och var nu på jakt efter krigare att värva till sin armé. Detta tyckte älvdalingarna lät som ett jobb för dem. Starkare och envisare krigare än dem, det fanns ju inte. Men då sa Olof: ja, om ni ska kriga i min armé måste ni tillbe den nya guden vite kristen sanne guden. Älvdalingarna, eller hedningarna som Olof kallade dem, blev nästan förolämpade av kungens uppmaning. Och det var inte så konstigt, Olof var bland de första kungarna i Norden att låta sig kristnas. Upproret som kungen nu skulle stoppa, säger vissa, att han på sätt och vis själv skapat. Hydjan, gammelgumman, hon spottade åt kungen att gå sin väg. Här ska inte ifrågasättas tro och traditioner för någon ny gud han har hittat i fjärran land. Olof blev föga förvånad av motståndet. De tidigare byarna hade vikt sig vid första meningen, om inte annat för Olofs falang av krigare med yxor och sköld. Olofs här begav sig av, men vid gryningen kom kungen tillbaka. Denna gång i sällskap av skogsherrarna själva, skogens troll. Olof hade slutit en pakt med dem, i alla fall enligt hans egna ord. Gammelgumman stormade uppretat ut ur hednatempet. Hon konstaterade att trollen måste ha tvingats till detta. Olof blev ilsken och hotade nu med ett ultimatum. Om inte älvdalingarna lät sig kristnas skulle trollen förvandla dem till sten. Men inte ens krav och hot bet på älvdalingarna. Gammelgumman som hade kontakter med asagudarna, hon förbannade Olof och försäkrade honom att om folket här hellre lät sig förstenas än att omvändas till tro på den nya guden. Och så blev det. Olof blev rosenrasande och såg genast till att förvandla älvdalingarna till sten. Därpå dräpte han trollen själv och gav sig norrut med sin här för att möta upprorsmännen. Olof behövde ingen mer hjälp med sin armé och vite Krist vid sin sida skulle kungen säkerligen vinna. Men så blev det inte. Slaget vid Stiklastad blev kungens sista strid. Runt kungens död skedde dock märkliga saker. Innan man hunnit flytta kungens kropp till viloplatsen hann hans skägg, naglar och hår växa. Viloplatsen i Trondheim skedde märkligare saker. Osynliga klockor ringde, eldsflammor flammade upp och där kungen stupat sprang det nu upp en vattenkälla. Märkligast av allt var att berättelser därefter snabbt började sprida sig om att man sett Olof gå igen, bota sjuka och räddat folk från döden. Var det vite Krist eller andra krafter som låg bakom detta? Det var inte särskilt märkligt att kungen senare blev helgonförklarad.
Olof den helige, som han nu kallades, blev så gott som en gud själv. Berättelsen om det märkliga helgonet var på allas läppar, och den årliga Olofsvakan drog till sig folk från världens alla hörn. Helgonets viloplats sades bota syndare och sjuka. Med hatt, kappa, skinnpåse och krokstav skulle man gå samma väg som helgonet själv vandrat. Pilgrimerna, som de kom att kallas, vandrade längs pilgrimsleden norrut genom Klarälvdalen. En av de många vandringsleden gick genom en stenfylld dal, genom en liten by. Nog låg det många stenar runt om, men byn Hökeshara var trots allt i högsta grad levande. Byborna där hörde pilgrimernas berättelse om det mäktiga helgonet och blev genast intresserade. Efter många herrans år av lång och mödosam övertalning accepterade de Vite Krist som Gud. De byggde Ekshärads första stavkyrka, som sakta kom att ersätta hednatemplet. Var gång pilgrimerna kom vandrande ställde byborna nu till med fest. Det sägs att byborna lämnade sina sysslor och mötte de vandrande pilgrimerna dansandes och sjungandes på ängarna så det blev gropar ut i marken. I århundraden gick den glada ringdansen genom dalen. Helgonet hade triumferat, men inte riktigt så som man hade tänkt sig. Var det helgon eller hedning som väglett och avslutat kungens sista vandring? Gammelgumman vred sig belåtet i sin grav.